선말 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 dance for me I'm Tom. 네, detta var ingen bra sång. Nej, jag skulle ju faktiskt berätta om den här utflykten som vi var på idag. Jag och Stella, och så var det en Jack Russell, hunden som är lite sur, som heter Luna. Och så var det två stycken svarta hundar. Den ena var en portugisisk vattenballong, och den andra var en fagotto, fagott. Ja, i alla fall. Två luriga svarta hundar. Vi träffades och så började vi gå, och så gick vi och gick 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 och gick. Och sen stannade vi och drack vatten. Och då så skulle Lunas matte visa min matte att jag hade en fästing som kröp på mig. Så Lunas matte böjde sig fram mot mig, och då blev Luna jättearg och började skälla på mig. För hon är så svartsjuk, så hennes matte får inte prata med andra hundar. Och jag blev jättearg tillbaka, och så reste vi ragg och började skälla. Så matte fick säga åt mig och sådär. Men jag måste ju få försvara mig, tycker jag. Jag tycker det är så töntigt. Jag tycker att alla mattar ska få prata med alla hundar. I alla fall så gick vi lite till. Och så kom vi till någonting som kallades för bergtäkt, eller stenbrott. Och där var det jättefint blågrönt vatten. Och både jag och Stella badade tassarna, och de andra tokstollehundarna simmade omkring jättelänge. Eller ganska länge. Och så fikade vi, och jag och Stella fick en varsin liten bullbit av matte. Annars var det bara torrfoderkulor, precis som jag trodde. Och sen gick vi hem. Och vi var borta i 3 timmar. Och det var ganska roligt, fast det var jättemånga fästingar som kröp på mig och Stella. Och så fick vi duscha när vi kom hem. Fast det var ganska skönt, för det var så varmt idag. Ja, men det var det jag skulle säga. Nu ska vi sova igen. Godnatt, godnatt. Puss och kram. Hejdå.